Jag heter Juan Pablo, jag är 21 år, kommer från Värnamo. 2006 var det krig i Colombia med FARC och gerilla. Så på grund av det så vi kom till Sverige. Så när jag började växa här i Värnamo staden, så började jag söka något som kunde fylla mig, något som kunde som man kunde lita på, liksom. Någon som sa någonting i mig, liksom. Sökte efter själv, som ville liksom. Ja, jag ville leta efter någonting som kunde fylla mig, som kunde, jag kunde lita på. Så jag hittade kompisar som de såg bra ut, som man kunde lita på, som de var roliga och sånt. Som de festade, de hade tjejer, alkohol. Och sånt. Sen när jag var 13 år så började jag prova sig efter sig. Så började jag också prova hashish. Efter 15 så började jag också inte bara prova utan också att sälja. Och sånt. Så en gång var vi stan och med tre kompisar. Sen jag hade 20 gram marijuana på mig. Sen två polis, civilpolisar stoppade oss och började kolla igenom oss. Men som tur för mig så de hittade ingenting. De bara okej. Sen vi började snacka där med dem och de släppte oss efter 5 minuter och sen vi gick. Och sen för mig var det tur. Sen var det mitt liv liksom detsamma. Bara idag liksom att försöka fylla det med alkohol, med droger, med tjejer, med pengar. Den tumrum i mitt hjärta som den letade efter att kunna bli påfylld. Så en sommar åkte jag till Colombia. Sen var jag där liksom också att använda kokain. Festa mycket alkohol varje dag, sånt. Också vara med i häxeri. Och det var tuffa grejer liksom. Med det och, som hade med det att göra. Efter det så kom tillbaka till Sverige. Och så började min tjej då liksom att snacka om Gud, om kyrkan och om det här Jesus. Som för mig liksom, amen. Vad kan det hjälpa mig liksom? Vem är han och sånt? Vad han vill av mig. Så hon började snacka liksom om Bibeln, om Jesus, vem han var. Och så började vi också läsa Bibeln tillsammans och sånt. Och tog mig till kyrkan. Och sånt du vet så började det var någonting i mig som började ändrat liksom. Så liksom bestämde jag mig att acceptera Jesus som min enda Gud och frälsare. Sen liksom allting ändras i mitt liv liksom. Att slutade umgås med såna kompisar, med den undan. Och sen efter ett år så den Paulo som var, som sålde Kenar, nu ger han evangeliet gratis till de som missbrukar där ute. Ett månad därefter så vi gifte oss och sen har vi väntat på en dotter. Så det har varit liksom välsignat.